Detta kan göra nästan i ryggmärgen. Det är en komprimator då, som komprimerar plasten. Kan det vara ett fysiskt krävande jobb att jobba här? Nej. Så ser en bal ut. Och jag blir hela gekos vet jag inte, men i fjol tror jag gjorde 1000 såna här balar då. Vad finns det för risker här med den här maskinen? Här finns ju inga risker direkt, men det är klart att skulle någon få för sig och plocka väck den och köra den manuellt, då lever vi i farligheten, va? Och det är ju såna här grejer att någon glömmer en balpress och så gör en sån grej och sen inte tar tillbaka skyddsåtgärderna och då sätter en näve i det. Så kan det ju hända. Så har jag uppfattat det.